Välkommen, du pratar med Ellen. Hur kan jag hjälpa dig? Ja, hej hej. Hej hej. Det är så att jag har rätt enorma summor att betala i jämfört med mina inkomster. Och jag har någon avbetalningsplan där som jag ville kolla ifall du kunde justera lite. Dessutom så var jag ju i London nu och letade upp min försvunna dotter där. Och där har jag också säkert en stor ny... Förlåt, vad sa du? Du har en... Säkert en ny stor belopp på kostnader okay. För samtalen. Så jag ville kolla läget och... Vi ska se här då. Vi börjar med ditt namn. Ditt är det, Toma. Ja. Okej. Okay. Jag sökte på ditt nummer här så jag fick upp dig. Ja. Och du ser på din avbetalningsplan. Så du har ju en avbetalningsplan där på ja. 924 kronor i månaden. Det var ju så upplagt att det var 2 månader den summan du uppgav. Och sen tredje månaden var en liten summa. Ser du den? Ja, den ligger på 3 gånger. Men den sista summan, den är inte mycket mindre. Den är på i princip samma belopp. Är det det? Ja. Det är 924 kronor som är för 2 månader och sen den sista månaden 923. Så det är det som är månadsbeloppet där. Man kan ju justera avbetalningsplanen så att man lägger upp den på flera månader. Men då kommer ju telefonen att stängas. Då kommer man inte kunna använda den. Det är 3 månader som är max. På en avbetalningsplan för att abonnemanget ska... Men jag bara förstår inte, för tredje månaden var inte så stor summa. För hela skulden var ju bara 2300 någonting. Ja, nästan 2400. Mm. Men det är ju så när man lägger upp en avbetalningsplan, då tillkommer det en engångskostnad på 170 kronor och en avgift, men det bakas in i det beloppet, i de här 924. Jaha, okej. Okay. Och, då vet jag det. Och det finns ingenting du kan göra åt det så att vi skulle inte... För jag jobbar ju med så viktiga jobb... Som stoppar atomkriget just nu. När Putin har faktiskt aktiverat perimeter 11 kärnvapen. Okej, nej, det är ingenting som jag kan göra åt det. Utan det är 3 som är max. Sen så stängs abonnemanget automatiskt. Det är ingenting som... Så ni bryr er inte att det blir på grund av det atomkrig? Det här har blivit en väldigt omänsklig verksamhet. Jag tror inte att det är bara på grund av det. Det tror jag inte. Det är ingenting som jag kan ifall jag hade velat. För det är våra system som sköter det automatiskt. Men det är ju ändå någon människa som tagit beslut på att dela upp det i 3 delar och lägga upp min avbetalnings... plan, eller är det också dator som har tagit det beslutet? Ja, det är ju de personerna, vilka det nu är, som har skapat de här systemen. Och skulle du kunna förmedla mig till någon som kan påverka det här? För det här är ju faktiskt en väldigt viktig fråga. Ja, nej, det går inte att påverka det. Så det du säger till mig är att jag befinner mig i en artificial intelligence dictatorship som kan skapa atomkrigsapokalyps. För att ni kan inte helt enkelt skjuta upp min skuld och det finns inte alternativ forskning och Pentagon har faktiskt tagit över Sverige.
Så är det. Och det finns inga människor som kan påverka sånt litet beslut. För jag sitter här med min familj och vi svälter bara för att betala era räkningar. Nej, det går inte att ändra på tyvärr. Det är så det som det ser ut. Så det här är ju verkligen en artificial intelligence som har tagit över oss. Och det innebär ju att det här systemet måste avskaffas. För det håller på att skapa atomkrig. Ja, nej, det... Ja. Jag ska inte gå in på en... Ja, jag förstår din arbetsuppgift. Du har ju väldigt begränsad handlingsförmåga. Men sen är det fråga, kan du se hur mycket blev det skuld på sista månaden? För jag, rättare sagt räkning sista månaden. För jag var i England och räddade min dotter där. Och där var samma sak. Det var överallt artificial intelligence. Det var ingenting. Ingenting kunde göras, ingen kunde göra någonting. Men i varje fall, kan du se hur mycket det blev då utan samtal i oktober? För vilket abonnemang? Samma. På mobilabonnemanget. Ska kika här. I oktober så ligger fakturan på 403 kronor. Och den förfaller ju imorgon. Den ligger fortfarande obetald. Nej, den är betald. Ja, okej. Okay. Men då kan det vara så att betalningen kommer in senare idag. Ja, det gick i natt, ja. Men frågan är, ser du utlandssamtal eller något sånt? Nej, då är det fakturavdelningen. Jag har hand om förfallna fakturor och så här hos mig. Nej. Ja, okej. Du har bara förfallna. Du ser inte oktober månadens utlandssamtalskostnad? Nej, men om du vill så kan jag ringa över till fakturavdelningen ifall du vill höra mer gällande innehållet i fakturan. Okej. Sen är det sista frågan som jag ställer till dig. Skulle du kunna skjuta upp lite den här betalningen av den här fakturan som är på 923 kronor nu? När det gäller en avbetalningsplan så ges inga anstånd på det. Kan du skjuta upp den en vecka? Ja, nej, det går inte att lägga anstånd när det är en avbetalningsplan. Så det kan jag inte göra tyvärr. Och kan du beskriva då konsekvensen ifall jag blir försenad några dagar med betalningen? Ja, då förfaller avbetalningsplanen. Helt enkelt. Då finns det en risk att det går till inkasso, men då kan de hjälpa till med en avbetalningsplan där. Jag vill bara informera dig att inkasso också är ett företag som har... så här är det, att Sverige har övertagits av bolag. Sverige har bolagiserat. Och genom börsen så råder inte Sveriges befolkning över dessa bolag längre. Och det här är faktiskt ett krigsbrott att ni håller på så här. Så är det. Och det här systemet måste avskaffas. Och du kan inte ens ge mig någon person som jag kan prata med. För det är utländsk makt som håller på att ha tagit över våra resurser. Vi svälter för att försvara världens existens från atomkrig nu. Och vi kan inte ens fördela eller förskjuta våra fakturor några dagar. Det här är omänsklig artificial intelligence krigsvapen som ni arbetar för. Och jag måste få någon person som jag kan prata om det här med. Jag tror inte att jag vill gå så långt och säga att jag jobbar för något som har med att... Du ser inte det. Du ser inte det. Du har inte den kunskapen. Men jag avkräver att få någon person som kan förstå någonting av det här. Du har väldigt begränsad arbetsuppgift.
Du ska bara säga fem meningar ungefär. Det är det du ska göra. Du ska inte du har inte kompetens att se ens att vi befinner oss i tredje världskriget nu. Och att Putin har aktiverat dessa kärnvapen nu. Du ser inte det. Och förmodligen din chef inte heller ser det. Men jag måste informera någon i era ledare vad ni håller på med. Och du måste ge mig nu ett namn på någon mera kompetent person som din chef. Och ett e-postadress. Ja, det som jag kan göra, som jag sa till dig tidigare där, det är, jag ringer över till fakturaavdelningen. De kan ju hjälpa dig också gällande innehållet i fakturorna bättre. Men du kan inte ge mig någon e-postadress med någon levande människas namn som är i som kan ta beslut. Man kan gå in på Telias hemsida. Nej, jag pratar med dig. Jag behöver inte gå in i artificial intelligence. Jag pratar med dig. Du är en levande person. Förresten, ja. Vad heter du? Ellen heter jag. Davidson. Ellen heter du. Davidson. Väldigt vackert namn. Det låter till och med som en urfolks människas namn. Men i varje fall så kan jag skicka ett e-post till dig. Vi har inte privata adresser. Du är inte privat adress. Du är inte privatperson. Du företräder ett företag som kan stänga av våra kommunikationsmedel. Som är typ, det är en krigshandling i det här läget att stänga av kommunikationsmedel. Då människor kan inte leva utan digitala pengar, utan att kunna kommunicera med omvärlden. Det är en krigshandling faktiskt. Ni är ett företag som skapar de här... Som, det här är ett vapen som ni har, som ni säger, business med. Men det är ett vapensystem. Och det måste man börja inse. Okej. Men som jag sa till dig tidigare där, så kan jag ringa över till en kollega som kan ge dig mer information. Oh, vad bra, okej. Okay. Och vad heter den kollegan? Det vet jag inte. Vi har inte privata nummer, utan alla sitter på en slinga. Men han kan ge dig mer information och så gällande dina fakturer och så vidare. Tack så jättemycket, Ellen, och du får ha en underbar vecka. Ja. Må gudarna vara med oss. Ja, häng kvar i luren lite bara. Tack snälla. Tack så mycket. Ja. Ja, tack så mycket för att du dröjde kvar. Tackar. Jag har med mig nu en kollega i luren som kommer hjälpa dig vidare. Tack så jättemycket. Tack så mycket och önska en fortsatt trevlig dag. Ja, tack. Det är inte så trevlig alls när man ska stänga av telefonerna. När man ska rädda världen och jobba med så viktiga saker. Så då pratar du med Lisa på mobila kundtjänsten. Lisa, sa du? Och vad har du för efternamn? Andersson. Hej, det är så här att mitt namn är Ditta Retuma och jag leder flera företag som arbetar med radioaktivitetens risker. Och
Som du kanske vet så är det väldigt akut läge nu med kärnvapen. Men det kanske du inte vet alls. Men i varje fall så på min adress är registrerad International Foundation for Research on Radioactivity Risk. Och Radiation Watch. Och även urfolks Love Order för hela Indigenous World Order. Och jag är urfolkspräst och radioaktivitetskunnig och systemforskare. Men vi har ingen finansiering, för Sverige har övertagits av utländska korporationer och bolagiserats. Så egentligen så Sveriges stat har upphört. Och det har splittrats till diverse bolag som är registrerade i USA på Dun & Bradstreet. Och vad jag vill komma med är att jag jobbar med att tillsammans med vår diverse styrelser med att införa Indigenous Decentralization. Det vill säga att sådana bolag som ni är ska ta ansvar över konsekvenser av att ni har infört Artificial Intelligence System. Som typ, ni kan inte ens hjälpa oss med att splittra fakturor, ni kommer hota att stänga av våra kommunikationsmedel. Vilket är ett tredje världskrigsvapensystem. För ni kan inte bara stänga av dessa medel utan att vi dör här. För man kan inte ens leva utan digitala pengar längre. Hänger du med mig? Ja, jag tänker på vad du vill att jag ska hjälpa dig med. Ja, jag har ett väldigt simpel sak. Att min avbetalningsfaktura ska splittras till fler månader än 3 utan att vi blir utan kommunikationsmedel. Och jag har nekat det med hänvisning att det här är någonting som ni inte kan påverka. Att det är dator som bestämmer det. Vilket är bevis på att det är artificial intelligence. Och att vi har förlorat makten, vilket innebär att det här systemet som er företag använder måste avvecklas och införas ett annat system som inte mördar oss. Jag kollar ju på din kundbild här och då har ju du ett bredband och så har du en mobiltelefon. Och den mobiltelefonen har ju månadsfaktura, eller hur? Ja, och den har jag ju betalt i natt. Det kommer vilken stund som helst till er. Ja, men precis. Är det den du liksom skulle vilja ha? Nej. Jag har en avbetalningsplan på som 923 kronor som jag ska slänga in nu. Vilket jag helt enkelt har inte. Och jag har två sjuka personer som jag tar hand om som inte heller Sverige tar hand om längre. Vi helt enkelt håller på att svälta här medan jag arbetar med att stoppa verkligen atombomber. Jag var på mark- och miljödomstolen för en månad sedan och också vidtalade där och med officiella yttranden om att Sveriges stat har upplösts till fascistiska korporationer som har tagit över oss. Och vi måste ju ändra på det helt enkelt. Så kan det inte vara att ni stänger av människors kommunikationsled, du vet. Det är första krigshandlingen, att ta över kommunikationsled, stänga av och digitala pengar. Det är fruktansvärd massförstörelsevapen. Vi kommer ju bara dö här utan möjlighet till digital internet i telefonen. Ja, vi har inte stängt av ditt, utan det är så fall om du inte betalar fakturorna, vi stänger av det. Men förstår du mig, vad jag säger? Ni måste inse att ni arbetar för ett företag som är ett massförstörelsevapen. Som har ett massförstörelsevapen. Som håller på bara att stänga av livnärande kommunikationer för människor. Så jag vill bara, ni måste ta ansvar om att ni är ett krigsföretag ifall ni håller på så här. För ifall jag säger till er och säger att vi har ingenting att äta här och jag behöver dela fakturen på flera månader. Så måste ni godkänna det här. Ifall ni kan inte göra det, då är ni en ockupationsföretag som mördar oss. Det är det jag vill göra det väldigt tydligt. Ja, vad vill du liksom att jag ska
att jag ska hjälpa dig med idag? Är det någon faktura du tänker på? Ja, eller? Precis. Jag vill att ni fördelar den här betalningen som är kvar. Två betalningar på 924 kronor till fler månader utan att stänga av telefonen. Är det de mobilfakturorna eller är det att du har en mobil, alltså själva den här hårdvaran som du betalar via Telefinans? Jag vet inte, men det är någon, två fakturor kvar på 924 kronor eller någonting. Ja, för de fakturorna jag ser nu är ju 403 kronor för oktober och 520 då. De har jag betalt. Men det finns en avbetalningsplan på otrolig kostnad jag fick i somras. Där jag bara under en vecka fick räkning på 2500 kronor. För att jag hade haft samtal med Lettland. Där de hade felupplyst mig att det kostade bara en krona i minuten. Men det visade sig att det kostade typ 4,5 kronor i minuten. Till Lettlands samtal. Det är helt otroligt. Ja just det, du fick den i augusti där precis. Det är helt otroligt vad ni håller på. Det är ju ocker helt enkelt. Det var inte sådana kostnader. Men i varje fall, vi går inte dit. Men jag behöver fördelning av den fakturan helt enkelt på fler månader utan att ni stänger av våra telefoner. För det finns inte ens vetenskapsrådet i Sverige övertagen av Pentagon. Regeringskansliet är uppsplittrat i 11 företag som arbetar för USA. Duns & Bradstreet registrerade är de. Det finns ingen kontrakt som de skulle ha med urfolk i Sverige och med medborgarna. De är alla företagsanställda som körs av Pentagon nu. Och er företag likväl. För på börsen, majoriteten av börser på Telia, börsens innehav, så har ju inte svenskarna. Allt det här är ju helt enkelt fusk och bedrägeri. Och ni håller på att massmörda urfolk och medborgare i Sverige. Ja, jag ska bara dubbelkolla med en kollega om du bara kan dröja kvar. Tack snälla. Tack. Det här är alltså urfolkspengar som ni skapar själva och bokför hos urfolksförening som ni ska etablera i varje närområde. Och här då signerar urfolks vise. På andra sidan så finns, så ni tar den till lokala kommunfullmäktige och socialnämndens chef ska bevara de här pengarna.
Så här ser de ut när de är färdiga. Flera stycken. Det här är pengar alltså. Som ni ger in till socialnämnden att konvertera till det som används i affärerna. Men det som ni skapar är ju Baltic Sea Indigenous Runes heter valutan. Och eller så ifall det ni kan använda också World Indigenous Runes, det är två sorters valuta som Dit of Godland har proklamerat som legitim äkta peng. Och alla andra valutor som är inte knutna till Östersjö urfolks konars peng som skapas av urfolk i hela världen själv. Alla andra valutor som är inte knutna till av urfolk skapade egna pengar är inte giltiga. De är fusk och bedrägeri och krigsmedel. Ockupationsmedel. Satanistiskt ockupationsvapen. Dessa pengar är. Så jobba på. Acceptera inte ockupationen. Säg ifrån. Skapa era ting med nio vise urfolksmänniskor. De ska inte ha någon juridisk utbildning. Bara rent samvete och kärleksförläggning till alla människor omkring. Enkel bistånd. Folklore, som det hette tidigare. Folks bistånd. Lore är bistånd. Lisa Andersson håller på att se till att hjälpa. Vi får hoppas att det finns människor i dessa företag som vi måste decentralisera och omorganisera för att de ska sluta vara vapen av massmord som massakrerar med brist ekonomi. Sen kan jag ju visa er också kontaktuppgifter. Här är ju vår föreningsnamn. Östersjö Urfolksting, Baltic Sea Indigenous Court. Och adressen är ju då i Jordbro. Och ni finner oss på webbsidan loveorder.info. Och 5 november kommer vi hålla Alva Blod. Det kommer bli en gudomlig dag med våra förfäders andar som kommer stödja oss. Med våra gudar som älskar oss. Det är genom att vi talar till våra gudar
och våra förfäders andar som vi återfår makten på mark som de har förvaltat i tusentals år. Och det är upp till var och en. Det är ju det. Att uppehålla kommunikationen med gudarna och andarna. Och det är nu Alva Blod. Vi ska minnas våra förfäder. Den enorma pyramiden av människor som varit här innan oss. Som alla älskat oss. Och vi är deras skapelses krona. De alla väntar på att vi ska vara mäktiga. Och återskapa kärleksordningen. Glöm aldrig det. Och vi älskar det. Så länge vi älskar. För min kärlek är gudomlig. Den är yttersta beviset på att gudarna finns. Och de älskar oss. Min kärlek är gudarnas kärlek. Underskatta inte dig själv. Veľ 5 minút, som mám tu etat bol deska, mám noňem zrejtem snúst. Stáv mám nebol sko jesť. Så, då var jag tillbaka. Tack så mycket för att du väntade. Tack så mycket, Lisa. Hejsan, jo. Nu är det så här att jag har ju behövt ringa till en kollega här nu gällande den här avbetalningsplanen. Det är inte jag som sitter med den. Utan jag har förklarat ärendet för min kollega där som kommer nu hjälpa dig vidare. Och vad härligt. Vad heter hon då? Hon kommer presentera sig alldeles strax. Jaha, bara jag inte förloras i växeln. Nej, det har hon inte. Hon är kvar. Tack så mycket, hej. Tack så mycket, hej. Då talar du med Elisabeth Holmlund på Telias reskontra. Var det någon amorteringsplan du funderade över? Ja, precis. Vad sa du ditt efternamn då? Holmlund. Holmlund, tack, ja. Ja, det är precis. För den här amorteringsplanen som finns där lämnar mig utan mat. Och jag har till och med flera människor som jag håller på att rädda här. Så jag hoppas att vi slipper svält döden. Och dessutom, jag vet inte hur mycket Lisa Andersson han berättade till dig, men pratade om amorteringsplanen, om du hade funderingar på att ta den på fler gånger än tre, och visst kan man få det, men då stängs ju telefonen under tiden. Det är ju tre gånger man får ha amorteringsplan med Telia. Men det är abonnemanget fortsätter. Och du har inga bättre möjligheter att erbjuda oss? Nej, inte. Åh, oh, men gud, men då är ju inte ni människor längre, Lisa Holmlund. Då är ni bara små biorobotar som sitter där och upprepar varje mening. Men du får ju dela upp den på fler gånger, men då... Men ni kan inte stänga våra telefoner då det har införts digital valuta som man inte kan klara av ens livet utan... Ja, men du vet vad villkoren är i alla fall. Det men, men jag kommer informera dig, Lisa Holmlund, att ni är ett fascistiskt bolag som håller på med massmord av Sveriges urfolk och medborgare. Och ni arbetar för ett fascistiskt bolag som har övertagits av artificiell intelligens. Ja, men då avslutar jag samtalet. Du har fått veta villkoren i alla fall. Tack ska du ha. Och har vi aldrig accepterat sådana villkor. Ni kan inte påtvinga oss sådana villkor. Ser du? Och hon laddade på. Så här ser det ut. Fascistiskt handling. Och det kan vi inte acceptera.
Det är typ, de avrättar oss. Det är förskräckligt vad de har gjort med Sveriges kvinnor. Och så, vi har ju pratat med Ellen Davidsson, Lisa Andersson och Lisa Holmlund. Tre svenska kvinnor som har fått utbildning i svenska skolor. De har varit säkert jätteduktiga och rediga. Och de gör alltid punkt och pricka så som de blir tillsagda. De har faktiskt utvecklats till biorobotar. Och de utför det här jobbet som de arbetar i det här fascistiska bolaget. Som övertagits av utländsk makt. Och de arbetar där och de får utföra bödelsuppgifter. De har gjorts till bödlar av Sveriges utfolk och medborgare. Och det är inte okej. Dessa kvinnor borde fött barn. De borde varit med sina barn. Ingen nöd borde gått på dem att de tvingas i sådana arbetsuppgifter. Och ingen nöd borde gått på urfolk som de avrättar heller. Så ska det inte vara i vår stat, Sverige. Må gudarna vara med oss och nya tider ska komma. För brottet är bevisat. Det är dokumenterat. Och Östersjö urfolksting tar nu beslut att avskaffa dessa bolags ordningsstadgan. All fascistisk verksamhet föreligger åt av urfolk utförd decentralisering. Alla korporationer som har övertagit vår makt och slaktar oss är upplösta och ska omorganiseras till verksamheter som är trogna urfolk och staternas medborgare. Och sådana tjänster som telefoni och internet, de ska vara helt gratis. Det här omänskliga våldet tid ska vara över med detsamma. Må det bli så. Och må gudarna vara starka, för de är med oss alltid. I kärlek, Ditta av Östersjöväldet och världsurfolksordnings Gotland. Se mer på loveorder.info.